precis. Dra på den tunga vägen verkligen med sin nummer tre, Dunungen. Där bakom perfekt placerad Östen Höjsten Tjomsan med fyra Nordsjö Anna som är i fint slagläge. 28,6 öppningen första 500 meterna. Samtidigt som nummer 8 Jörgsemi har gjort bort sig med galopp i rygg på ledaren 2 Engstea som ju vann sitt försök där bakom. Där finns 5 Husby Sagan som tredjes på innerspåret. Utvändigt ledaren 3 Dunungen. Där bakom smyger 4 Nordsjöarna som i sin tur följs av 6 Tangentorne med Tom Erik Solberg. Så är det också nummer 10 Sjöpärla med Ulf Olsson, så avslutas det med nummer 11 Sangviks Ballerina. Vi kommer upp mot första varvet. Bototösen travar nu på 1.31,8. Rejäl temposänkning. Nu blir det ju väldigt svårt för hästarna i den bakre delen att belanda sig i det hela. Jan-Ove, hur tycker du att det ser ut för Bototösen? Jag tycker hon säger jättefin ut, alltså det här blir spännande. Tror du någon kan ge Bototösen en match här? Ja, det är en fantastisk att köra i döden, så om man är inte säker för att man är i mål alltså. Vi får se om Örjan Kittsson som ju har vunnit så många lopp ifrån just den där positionen kan ta ner ett Bototösen, eller om det ska bli en bejublad hemmaseger. Det vore ju någonting för Danderyd-publiken att ta emot. Nu börjar det gå undan allt mer och då är Örjan Kittsson framme och sätter klona i ett Bototösen, men Bototösen har alltjämt krafter kvar. Då har också Mats Ljuse hittat ut med 2 Engstea från ryggen. Tjomsan på gång med 4 Nordsjö Anna. Men nu går det kusligt fort för ett Bototösen. 3 Dunungen. Örjan Kittsson alltjämt åkandes. Nummer 4 Nordsjö Anna ser inte kanske sådär väldigt morsk ut just nu. Men snart kommer resten in på upploppet. 1 Bototösen. 3 Dunungen. Mats Ljuse letar luckan med 2 Engstea. Då är det 1 Bototösen. 3 Dunungen närmar sig. De är sida vid sida. Mats Ljus har inte fått fritt riktigt än. Här kommer 2 Engstea. Men 3 Dunungen har kopplat greppet. Och titta på Örjan Kittsson. Han sitter blickstilla och vinner med 3 Dunungen. Ja, otroligt imponerande. Och som hon ser ut över mål, Dunungen. Ja, fantastiskt. Fantastiskt fin häst alltså. Så här är olikt att se. Det är lite annorlunda, eller kanske inte annorlunda kört rent positionsmässigt, men att de skulle köra 32 första varvet efter startrustningen sen, det är ju rätt så långt tempo då för en sån här final. Jag såg i sista svängen att Nordsjöarna där, Tjomstans uppsittning, det hackade lite i aktionen för henne, inte till det riktigt genom kurvan. Nej, men det gick väl fort där också, så det blev väl full fart då, så då blev det lite för hög fart för den stackaren i tredje spår. Men du är så fantastisk. Och Bototösen tapper, duktig på alla sätt, hemmatränare. Edin, tror du att han är mest besviken eller stolt över sin andra plats i det här loppet just nu? Nej, men jag tror just nu är han besviken. Det är allihopa, alla, det är, när man kör upp sådär så det blir man. Men när man får tänkt om lite så var han trots allt två i det största storloppet i Kalbro. Även Engstea gör jättebra som trea. Din reflektion, Leon, över loppet? Det är väl bara reflektionen att den bästa hästen för dagen vann och hon fungerade klockrent utan skor också till Dunungen. Örjan fick en jobbig position där, för han fick ju de två värsta motståndarna framför sig och eller i Bototösen fick han framför sig och sen fick han även Tjomsland där i rygg då i andra par utvändigt. Och han kör ju aldrig mot ledarhästen. Han bevakar mest och drog ner på tempot. Loppet är ju låst när han sitter där utvändigt redan. Och sen om man har hästen så kliver hästen förbi också. Men han kör aldrig mot ledaren. Det är många som kör mot ledaren men ligger i den positionen och att man förlorar loppet på det sättet. Det var det du är inne på också, Jan-Ove, att Örjan är grym på att köra utvändigt av ledaren. Är det hans tempobedömning att han kör mot rätt häst som gör det? Ja, och du tittar ner den sista långsidan och så då tittar han på vartannan Mats också. Så då han har full koll på och han tar ju också. Så Tjomsland får hänga i tredje den sista kurvan och Mats får sitta kvar bakom. Så han kör ju rätt in. En fantastisk, världens bästa häst.
Jan-Olof Persson tränar mästare i kavaj då, får man väl säga, eftersom han lämnade över styrningen till Örjan. Åke Finns med en glad tränare. Vad säger du då? Fantastiskt. Och det var ju utvändigt, men det förstod jag att det ska bli. Det är den bästa man vill ha. Han såg ut där 600 kvar. Ja, två där framme. Kämpar båda två där framme? Ja, fantastiskt med ledningen. Bara kan det vara grejen också, eller? Ja, men det kanske händer ju att vi har tränat lite också. Okej, lopp i värmning. Det var bara för oss, eller? Jag höjer temperaturen i stöd. Du ser nöjd ut. Ja, mycket. Grattis. Spring iväg. Snart kommer mikrofon till dig också. Utvändigt ledaren, det är det största loppet för de treåriga kalla damerna. Hur mår du? Jag är lite... Hur känns det? Det hör vi hela tiden. Ni jobbar ju med de här dygnet runt i stort. Det är ett liv, det är inte bara ett jobb. Genom loppet då? Från första häst utvändigt hela loppet igenom. Ja, det var... Hade jag inte handskar skulle jag vilja nollarna. Det är så, ja. Det var bra. Vad har du för häst då? Hur är det pass med annars? Jättesnäll och jätteklok. Och så lugn och fin och harmonisk. Och så nu blir tävling såhär. Det är som, det är tiger inuti. Båda kvar. Vad känner du då? Åh, skakis. Och två hästar som gick undan lite grann. Då har du vunnit kriterier. Grattis, stanna din nästa. Tack. Vi ser en upploppsrepris. Det tål att ses igen bakåt där som försökte ta emot Dunungen. Men det går inte. Smedheimsolan, norsk. Är du mest norsk eller svensk i den här sammanhanget, Jan-Ove? Jag vill ju alltid vara norsk. Det är bara så det är det. Smedheimsolan, bortgod, det är en hängt som...